Hallå. Hej. Vad heter du? Jag heter Sofia Sjöstrand. Då ska vi se vad du tänker bjuda på idag. Vad tänker du sjunga för love någonting? Love Song med Sarah Bareilles. Okej, okay, varsågod Sofia. Tack så mycket. I'm not gonna write you a love song, 'cause you ask for it, 'cause you need one. You see, I'm not gonna write you a love song, 'cause you tell me it's make or break in this. If you're on your way, I'm not gonna write you to stay, if all you have is leaving, I'm a need. Du är en jättesöt tjej, men tyvärr har du inte trycket bakom rösten. Du saknar tekniken, så jag säger nej. Du kan sjunga, du måste hitta en stil. Din egen stil. Träna teknik. Okej, okay. Ja, tack så mycket för hjälpen. Tack.